my ass. Varför har jag gjort sådär för? Så jävla sexigt. Don't die or you'll end up like these guys. They all didn't pass my test. So be careful, Dr. Jones. Vad spelar du? Vad jag spelar? Issa? Amnesia? Nej, Mass Effect. Det lät som det blev rätt. Åh, nyckel! Jag härmar ju dig bara. Mm-hmm. Jag hittar nyckeln. AAAAAAH! Åh, vad fan. Va? Jag har ingen sanity potion. Nej! Nej, jag vill inte gå dit, för jag vet vad som kommer hända, men jag måste dit. Nähä. Vad i helvete? Min sanity är så jävla låg, så jag kan inte röra mig ordentligt. Prosit. Men vad var det som gjorde ljudet då? Det måste vara något fel. Oh dear god. Men! Holy shit.